hans läppar. Om man vågar andas ut och bilderna försvinner och en fina utan slut. Efter 15 år i fängelse för något man aldrig gjort får man kika en sekund genom nyckelhålet i himlens port. Det är då man vill gömma sig och gråta som ett barn när man jämför hur det är med hur det hade kunnat vara. När man är med dem man älskar och de som älskar en, och det inte är för tidigt och det inte är för sent. Nej, just när snäckan öppnar sig för att andas en minut och ingenting av allt man minns är vackrare än ur. Det är då man vill få gömma sig och gråta som ett barn när man jämför hur det är med hur det hade kunnat vara. Jag ensamheten trycker som ett par skor som är för små. För varje steg man tvingas ta blir det svårare att gå. Men då när slöjan lyfter sig och murarna bryts ner och inte ens horisonterna begränsar det man ser, det är då man vill få gömma sig och gråta som ett barn när man jämför hur det är med hur det hade kunnat vara när man jämför hur.